Det är dags för omtag nu. Ja, precis. Ja. Och det är ett ärende som jag kan väldigt väl också. Ja, det är 4 år sedan som du åkte upp till den här gården i Härnösand. Jag har varit där flera gånger än så. Sen dess också alltså? Ja, och även tidigare. Ja. Men du åkte dit för 4 år sedan med Veckans brott. Och då handlar det alltså om en gåta som du inte riktigt har kunnat släppa. Ja. Det är dubbelmordet i Brattås 2005. Det här är en ganska typisk brottsplats för den här typen av det som man i media brukar kallas för åldringsrån eller åldringsmord. Det är en avsides belägen gård, äldre människor som finns här. Med största sannolikhet står han här och hugger ved. Så kommer vår gärningsman fram till honom. Och sen så går han in genom den här dörren. Bakom mig så går gärningsmannen och pratar, och i det läget så rinner sinnet på gärningsmannen. Han får tag i en yxa som står där, och så slår han till Tor i bakhuvudet. Och så plötsligt dyker Gärd upp i dörren här. Hon tvärvänder, och så slår han till henne i bakhuvudet med yxan, och sannolikt samma yxa som han har använt mot Tor. Ja, det är ju naturligtvis mordvapnet som jag ännu inte har anträffat. Det är absolut det viktigaste. Ja, någonstans i ryggraden känns det att den gärningsmannen eller gärningsmännen, kvinnan, finns bland de involverade personerna redan i ärendet. Det finns vissa brott som du är extra intresserad av. Det här är ett. Ja, det beror på att det borde ha klarats upp. Ja. För att det här är en gärningsman som... Så med största sannolikhet så vet de här offren. De är bekant med dem sedan tidigare. Och det inleds fredligt. Allt talar för att det manliga offret, Tor heter han. Han står och hugger ved bakom ladan där. Han har sin verkstad och vedbod och sådär. Och sen dyker den här personen upp och så börjar de prata. Ungefär där någonstans så händer något som får Tor göra någonting som han aldrig har gjort, så vitt jag vet. Han bär nämligen in den här huggkubben. In i verkstaden, där han sen kommer att bli ihjälslagen. Varför gör han det då? Jag tror att han gör det av två skäl. Dels så vill han avbryta det här samtalet som han i det läget inte uppskattar. Och sen vill, han är 71 år, men det är en pålkran till Karl, va? Det är en sån här rese. Va? Mm. Och jag själv lyfter den där huggkubben, den är inte lätt. Va? Han tar den så här, och så tar han in den i verkstaden och ställer den där. Varför vill han göra det? Jo, han vill göra en markering. Va? Och då rinner sinnet i det läget på den här gärningsmannen. Markering, han vill visa hur stark han är. Ja, ungefär eller? Så att hitta inte på en massa dumheter nu. Låt inte det här urarta. Ungefär så uppfattar det där. Och så klappar han till honom bakifrån för att han upplever att Tor ignorerar honom. Och sen har det hänt. Och inne i huset, boningshuset, så står då Tors särbos. Gärd heter hon väl, har jag för. Hon står där och putsar fönster. Men sen har det hänt någonting. Hon har naturligtvis observerat det här besöket. Jag tror det är så enkelt så att gärningsmannen kommer i sin bil, parkerar den på gårdsplanen, hör yxhuggen där från baksidan av ladan, går ner och börjar prata med Tor. Gärd står och putsar fönster och upptäcker bilen, och på det där norrländska viset ska hon då bjuda på kaffe. Va? Hon står uppflugen på en liten pals här. För när hon sen hittas så då har hon haft satt på sig finskorna. Och det är inga fönsterputsarskor. Mm. Så hon har liksom satt på sig dem, och så tror jag hon går in i ladan för att fråga då om inte det är kaffe till gästen och Tor. Den är en ganska vanlig norrländsk habit. Och så upptäcker hon att där står ju någon och täcker över då hennes medvetslösa särbo, eller kanske redan död. Mm. Och då flyr hon ut, och så springer han efter. Han har nog ingen aning ens om att hon är där. Va? Mm. Hon har nämligen ingen bil, utan hon har cyklat dit. Så det har han nog inte tänkt på. Och sen slår han ihjäl henne på gårdsplan. Och så släpar han in henne och lägger henne bredvid Tor då, som sedan redan är eller eventuellt senare blir övertäckt med massa gamla oljerockar och så vidare. Mm. När detta är klart så gör gärningsmannen
en genomsökning av bostadshuset. Och den är väldigt lite konstig och säger också en del om vad det handlar om. Han letar efter någonting bestämt som har lite större omfång. Mm. Och det finns inget stöldmotiv, för på Tors säng så ligger hans byxor prydligt så här och med en jättetjock plånbok, va? Hade det varit vanligt sånt här åldringsrån, då hade de aldrig missat det. Va? Och i den plånboken finns åtskilliga tusenlappar. Va? Så att det här är någonting annat. Och det som försvinner, för Tor har ju vapen och sådana där saker och vapenskåp. Det enda som man vet försvinner är en pärm med affärshandlingar. Ja. Så att det här i bakgrunden finns något sånt där ekonomiskt som han vill prata om. Du kan verkligen det här ärendet, du ser detaljerna här. Ja, och visst, det där... men det som var så sorgligt med det var ju att det var så illa skött från början. Det var allmänhetens fria åkning alltså. Ja. Men nu då, så gör ju faktiskt polisen ett omtag på det här. Det är en 7-10 poliser som jobbar med att gå igenom hela utredningen. Ja, men och i omtaget gör man då med hjälp av ett DNA. Man har det som prövningskriterium. Man har nämligen säkrat ett DNA. Jag kan inte gå in på det heller, vad det består i, men DNA kan vara olika bra. Dubbelmordet i Linköping så är det 100%. Hittar vi den som har det DNA så är det hela klappat och klart. Här är det inte alls så enkelt. Och i värsta fall kan det vara så att ett DNA leder fel. Va? Man tror att det är gärningsmannens DNA, men det har hamnat där av andra skäl. Och så använder man det för att fria misstänkta. Va? Vad tror du då? Kommer de kunna lösa det här? Ja, jag hade en del olika förslag om hur man skulle försöka verifiera det DNA. Det hör till saken att jag var tveksam även när det gällde det DNA som förekommer i Pernilla-fallet. Det visade sig sen att det stämde. Det här är ett likartat DNA faktiskt. Men det kan faktiskt ha hamnat där på fullt legitima vägar och utan har det minsta med det här att göra. Och det innebär alltid ett risktagande. Va? Polisen vi hörde här säger ju att lösningen finns någonstans i utredningen. Jag har ingen ont av det. Du är en utmärkt person. Ja, men Ola heter jag. Men jag har ju starka invändningar mot det sätt som man skötte i början. Ja. Men är det med brottsutredningar som är pussel att det behövs bara den där sista pusselbiten för att lösa det? Ja, det ibland är det så att poletten trillar ner. Ja. Och den här personen tror jag är en person som känner åtminstone Tor. Ja, det är spännande. Vi får se hur det går med deras omtag. Det är ett ärende som borde gå att få ordning på. Mm. Bara man får dit några tänkande människor. Och vi kan väl uppmana våra tittare även här. Ja. Vet ni någonting som kan hjälpa polisen i Härnösand? Skicka då tipsen till oss. Mm.